Huh? Vi får blanda. Det var hårt så. Det här är en annan sorts kondis. Vad sa du? Vad säger du? Jag tyckte det var en till avbyte. Ja, nej men han gick ju över. Johnny. Ska du ta vatten eller? Ja, det spelar ingen roll. Vi får blanda idag. Ja, jag kan inte ta det. Det är bara köra. Det är inte viktigt att vara vinna här. Det vet du. Så kör där du. Där du känner att du ska vara. Vänsterback! Bra räddning!
Ah, bitte. Här kommer. Här kommer fan på ett. Ja. Det är bra. Jag klarar inte av att spela på tom mage. Jag kan hoppa in. Ta bort den hård.
Byte! Byte! Akta mitt ben. Vilken. Ja, vi har ju ett problem med benet. Båtan in i mitt ben nu. Turkvis. Nej, ingen aning. Jag har aldrig räknat målet här. Lite. Vad kämpa. Ja, det visar sig. Bra kämpat! Höpp! Bra! Va? Han är inte kompisar. Nej. Okay.
bra att köpa. Isak kör i Nacka. Nej. Bo. Nej. Åh, hockeygymnasium. Ja. Kul. De räknar med det nu faktiskt, så att... Så att ja, det vore bra för Värmdö. Vad fan var backarna? Kör topp du. Vi kör 4 forwards, 1 back nu. Du får välja sida. Oh, öppning. Go, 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 go! Det var riktigt klassmål på det där. Riktigt bra. Han behövde inte göra någonting. Bara filma. Thank you.
Hej. Again. Ingenting. Det var tre tunnlar igen. Go, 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 go for it, go for it! Tip. Hello.
Det är vänster back. Eller höger back. Eller bak. Jag tar dina skridskor sen. Vad sa du? Jag tar dina skridskor sen. Ja, jättemycket. Och kolla dem. Jag blev kvar för länge på isen. Vad sa du? Jag blev kvar för länge på isen. Jaha. Det är för lite av. Vi borde köra sol. Nej, jag har gått så många. Nej, det är mycket roligare. På alla en chans att vara med. Ja, men många är det ganska kul med helt plan också. Jag tycker, men nu. Det är trött med tempo. Enkelt. Ja, det är för enkelt, Daniel. Ja, jag går ju. Lingorna börjar hjälpa dem. Nu, fy. Fan, du ser pigg ut. Fan, du har inte problem med något knät nu va? Nej, det är bara benslaghet. Våld, det är ja. Det är rösten du hade i det. Ja. Det är för få. Ja. Det är för kul. Ja, men alltså. När vi körde filmhockey. Det är så jävla roligt. Alla fick vara med. Ja. Alltså, hur många pass ni har lyckats med? Två kanske. Då räcker filmhockey. Det var den här snubben som satt här som fixade de här mobilnycklarna. Ja, men det ska bli blipp istället. Har de flaggat för. De får betala licenser för varje telefon som används med den där appen. Okej, men jag väljer nu. Jag tänkte liksom inte vänta till jag. Nej, jag vet. Och de har haft semester. Det är han som ska göra det där, haft semester. Nu har han typ 300 blippar och fixa. Så han ligger efter. Han ser inte glad ut när jag knackar på. Jag vet inte hur mycket jag ska plåga honom. Förstår du vad jag menar? Ja, men vi går åt andra hållet också då. Då gör han andra saker istället. Kör Macka, kör! Ah!
bra! Härligt Mackan! Gick det bra Fredrik? Jag ville bara ge en liten knuff. Åh, bra pass! Ja. Du måste peka Johan. Bra jobbat boys. Fan Macka, bra där. Du ska in. Nej, jag kommer in efter dig. Fan, hon ljuger. Fan, det är jag som är gammal. Det är synd om det. Jävla mål! Fick allt på film också. Nej, det var snyggt.
Byte. Ah, center. Bra kör. Nu måste gå. Ja! Är vi inne? Är det någon swish man ska lägga sig för tiden? Ja. Fråga Anders. Han är lagledare. Jag står som lagledare bara för att jag ska kunna ta närvaro. Ja. Ja, men det är sådär, det är viktigt att dokumentera så man kan visa upp kommunen för mer utstyrare. Jag menar, det är jäkligt viktigt. Jag har haft många ledarträningar alla år. Det har vi tagit från närvaro. Så kan jag aldrig räkna på hur många killar behöver vända hockey. Ja. Ja, du byter ju jämnt alltså. Jag bara kör. Ja, Mackan! Är bra Danne. En till, en till. Det är så dåligt! Ja! Där satt den! Fan vad vi är duktiga! Ja, jag fick med på film också. Okej. Vad är klockan?
Låt de dåliga ha lite kul också, okej? Okay? Låt de sämre ha lite kul också. Jobbat. Bra kämpat! Ingen aning. Känns som att... Jag menar... Vad är klockan? Vad är klockan? Sista målet vinner! Ha? Ja. Bra! Bitte!
Kom igen Mackan, sätt dig nu Mackan! Tycker du det är roligare med zonhockey? Det är bara transportsträcka hela tiden. Men vi klarar kanske två passar, två och en halv. Det blir bara fram och tillbaka. Ja, och sen är det roligare för alla får vara med. Sista målet var jag vinner. Tack för idag. Det här var bra. Bra kämpa. Jobbigt nu. Fan vad ont man har. Ja. Ja, klockan är åtta. Jula! Bra kört! Tack för god match. Tack gubbar. Tack för god match. Nej, men de som vill skjuta slagskott, gör det. Tack för god match, Tobbe. Tack. Lycka till ner. Ja, jag åker. Tro inte det, vi har ett jobb. Tar ni in puckarna och allting? Tack för god match. Fan Johan, du såg riktigt vass ut. Det är de nya skenorna. Ja, de nya skenorna. Penningstålet. Ta med den där in. Ja. Bra kört den här. Tack. Jo, det jag menar var, låt dem som behöver få lite utrymme. Vi behöver inte ligga på så jävla hårt på alla. Eller hur Niklas? Jag behöver inte ligga på 100% på alla stenarna på isen. Man kan ju variera lite så att alla får ha lite kul. Annars är det ju inte så lacho. Man har aldrig fått en chans. Den liksom att dra ner lite, det tror inte jag har. Nej, men jag tänkte på de som kan. Ja. Vissa, de åker ju på, som Daniel här, som jag sa till. Men han åkte ju på Niklas, järnet liksom. Ja. Och Marcus och så bara, fan. Låt dem vara lite grann. Låt dem få kämpa med pucken. Och det är ingen kul att försöka bara få kontroll över en puck och sen tappar man den när man får åka lite. Det är svårt att lyfta spel om man aldrig testar på liksom. Ja. Ja, vem fan låser nu då? Jag har. Har du lite? Funkar inte FaceTime på den? Nej, konstigt. Ja just det, jag hade ju fan en till klubba i hallen också. Jag ska bli avsett av ett stycket kallt. Ja. Jag köpte den där Ultrasonic. Som många har idag. Det är 40. Eller 30 är det. 30, ja. Men du...